Det är ju sånt här ganska många av svenska befolkningen som, om man får säga det, är lite överviktiga skulle behöva ha. Varmt välkomna till Grönvall och Wikström. Programmet där vi träffar en entreprenör och demonstrerar en produkt i super slow motion. Du har en bok i handen. Ja, jag har en bok i handen. Är det hennes bok eller? Det är Helenas bok. Ja. Helena som vi ska träffa nu. Mm. Det hon aldrig sa hon skrivit. Jag har väldigt dåligt samvete för att Helena är ju en vän, men jag har inte läst den här boken än. Men här har vi varit tidigare. Med, jag vet. Ja, eller där nere i alla fall. Ja, men precis. Ja. Gabby var ju här som vi träffade tidigare. Ja, och hjälpte hennes hästar. Det har blivit mycket hästfokus för oss. Jag vet, av någon underlig anledning så är det det. Men idag ska vi i alla fall inte träffa några hästar. Precis. Och vi kan ju säga det, vi är alltså i stall Reje. Har du sett att jag har fått en rockklassikermössa? Ja, jag har varit på afterski. Har du? Ja, det var det, var du? Gjorde du något spännande där? Ja. Ja. Här kommer Helena. Hej, hej. Skrivarstugan. Pampig, hey. Pampig knackning. Hey. Ja, det var Erik. Jag mår bra. Ja, hur mår ni? Vi mår bra. Du är ju företagare och du är dels då en väldigt respekterad dressyrryttare. Och du har ditt eget stall här. Hyr ut boxar till... Ja, bland annat min sambo som är här och du tränar upp hästar. Nu får du ursäkta min amatöriga... Nej, du är på rätt spår. Ja, jag är på rätt spår. Men sen så har du också nyligen släppt en bok och är författare. Exakt. Ja, precis. Men varför ville du bli egen? Men det var, jag kom ju någonstans i livet att... dels så tror jag att jag har många personligheter som passar för att vara egen. Att jag är en ganska sträng egen chef och jag liksom får saker gjorda och jag... är beredd att jobba för det och så. Men sen var jag med om ett trauma i att min mamma gick bort i suicid. Det såg ut som att det kom från ingenstans. Sen vet jag mycket mer om det idag. Mm. Men den perioden i livet så förlorade jag min mamma väldigt hastigt och så hade jag samtidigt fått mina barn. Och då jobbade jag som skribent på en marknadsavdelning på Handelsbanken. Men då var det, ja, jag hade liksom döden i ena handen med min mamma och barnen i den andra handen som fortfarande var väldigt små. Mm. Och där, ja, det är lite klyschigt men det var verkligen verkligt för mig att liksom, det är liksom, livet är liksom nu. Det är nu jag måste göra det jag vill göra. Mm. Och då blev ju hästar i liksom min luft. Det blev väldigt naturligt att jag skulle ha dem. Men sen mår jag väldigt bra av och älskar att skriva också. Ja. Mm. Sen kom ju även boken att handla om den här händelsen, men... Jo, det var det, för Simon frågade mig. Jag kände att jag hade lite dåligt samvete, du vet att jag har sagt det tidigare, att jag inte har läst klart boken än. Men nu har jag faktiskt börjat läsa den i alla fall, så det känns ju bra. Men det känns ändå som att den händelsen blev starten på det här. Ja, alltså, eller, ja men det blev det. Ja, men precis. Den blev både starten till boken och sen till att jag gjorde hela det här bytet av livsväg, liksom. Ja. Egentligen. Sen var det ju väldigt tur att jag hade en man som var beredd att hoppa över till vårt nya spår tillsammans med mig. Liksom. Mm. Så då bodde ni här då eller bodde ni någon annanstans och bara tänkte nu köper vi en gård och så gör vi startgruppen? Ja, men mina föräldrar hade en stor hästgård så vi hade haft tillgång att vara på den väldigt mycket och bott i ett lite mindre hus där och sådär. Mm. Så att vi hamnade väl, jag är ju uppvuxen så, jag hade smak av det från förr. Men min man gillade ju också det så jag tror också när... Vi kom till det här läget i och med att min mamma dog och vi skulle sälja gården. Så ja, det kändes ju, för mig var det ju verkligen mycket mer än bara mitt barndomshem som vi skulle sälja iväg. Liksom. Det tar ju upp psykisk ohälsa. Det är, ja. Det är ju en verklig händelse. Den är skriven i romanform. Okej. Ja. Men du tar ju... Tack vare att tror jag att jag var väldigt novis när jag drabbades av det här. Att jag kunde nog väldigt lite om psykisk ohälsa och kanske fanns det någonstans, kanske inte hade svarat på en rak fråga men jag trodde nog att liksom, någon som tar livet av sig det är liksom någon som inte har någonting. Liksom, som inte har familj och inte har kärlek och inte har jobb. Och... Min mamma hade ju allting liksom, inklusive kärlek och ändå kan man bli sjuk. Och, jag började ju skriva på en gång, vilket gör att liksom, ju mer pusselbitar jag letar efter, ju mer liksom, jag lär mig att förstå, ju mer vilsna tankar jag har som jag sedan rättar, finns ju med. Så det blir lite som, nu har jag ju blivit lite av en expert i ämnet. Liksom. Mm. Men jag tar ju med mig läsaren på samma resa. Så det är alltså en romanskriven bok med självbiografiska inslag då? Eller? Ja, men det kan man säga. Jag har faktiskt valt att ha...
det blev för nära mig för att liksom hitta på delar. Mm. Liksom. Mm. Så då kändes det som att då fick jag i första hand göra den hela vägen så som det liksom låg, som min berättelse var, som låg närmast mig och sådär. Mm. För det blev för, då hittade jag hellre på någonting annat. Liksom. Ja, och sen har ju det gått väldigt bra med den här boken ändå. Men, och här har du skrivit en del av boken då, i skrivarstugan. Ja, exakt. Jajamän. Så egentligen, det började faktiskt med att jag tog tjänstledigt en dag i veckan när jag startade det här stället. Och då red lite hästar åt andra, men också satt på stadsbiblioteket i stan och skrev. Kommer det till dig helt naturligt då att när det händer så att nu, det här ska jag skriva en bok om? Ja, men det är så lätt att det blir en efterkonstruktion. Men jag började skriva väldigt tidigt. Ja. Jag tycker ibland när några frågar så här, är det liksom din egen terapi och sådär? Då tycker jag det låter lite för enkelt. Alltså, jag har ändå försökt göra som ett professionellt verk. Ja, liksom. Även om det är min sanna story, definitivt, så har jag liksom, terapikapitlen har jag ju försökt att liksom plocka bort. Alltså, och det kan jag ju skriva, men det kan jag ju behålla för mig själv. Och försöka, liksom, jag försöker tänka så här, vad hör till berättelsen, vad hör inte till? Liksom. Mm. Mm. Just det här med att då ta en bok till att den faktiskt blir en tryckt bok som är ute till salu och sådär. Alltså, hur gick det till? Du fick idén såklart och du började skriva, men det är ju mycket annat som ska till. Det ska kanske ett förlag, eller hur gjorde du det? Om det är någon som, du tänker att det är någon som är intresserad av att själv skriva en bok, vad ska man göra? Vad ska man tänka på? För att färdigställa den, boken, då tror jag att det krävs väldigt mycket. Där är det liksom rumpan på stolen och liksom skriva. Och många hoppas ju på att det ska vara en liksom magisk förklaring, att liksom ha blomkrukan till vänster och så tar ut skrivbordet och sådär. Mm. Först gör en tydlig liksom skelett, en synopsis, var liksom med en början, en mitt och ett slut. Nu hade jag lite så, men jag kände ändå någonstans så här, jag hade nog en ganska tydlig känsla för att vara på väg, och ju mer jag hittat det, ju mer försökte jag liksom göra ändå skelettet klart liksom, för att sen fylla den. Och då kom vi till steg två där, man skulle skriva. Det var då jag kom in lite på det här egenutgivning. Jag köpte liksom tjänsten av att få en lektör och deras kanaler, nu trycktes den i Riga. Så man kan säga att du köpte den tjänsten, du tog risken själv med pengarna? Ja, exakt. Och köpte tjänsten att de hade kanalerna klara. Just. Men hur många timmar skulle du vilja uppskatta att du har lagt ner på själva skrivandet? Alltså jag tror att folk tycker det är intressant om de är intresserade av att skriva en bok själv. Det här med att skriva kramp och grejer man har hört om. Och, har du drabbats av det? På ett antal timmar så tror jag framförallt, då är det nästan lättare att säga tjocklek. Jag tror säkert att, det liksom, att jag har säkert skrivit 5 gånger så många sidor. Ja. Och sen så har det liksom skalats ner liksom till det är många liksom som man ligger i datorn som jag tänker att jag kan få användning av någon gång i framtiden. Ja. Och ibland är det ju kill your darlings också, så här, formuleringar man gillar och så, som man måste kasta i slutet. Mm. Liksom. Men, så det är svårt att säga timmar, men framförallt i mängd har det varit väldigt mycket mer. Mm. För mig, när jag ser den här, då tänker jag så här, tortyr. Alltså om det är vad jag tror att det är. Ja. Är det så att du ställer in en fart och sen är det liksom hästspring? Nej, men alltså, de springer inte. Nu ska jag tänka så här. Nu får du tänka om. Nu måste jag tänka så här, att hästar är liksom steppdjur och vana att gå väldigt mycket. Sen har vi tagit in dem och har dem på box och hage. Ja. Så då är det... Då är det ett sätt att få dem att börja gå. Jo, men vadå, liksom, men... om de vill gå, då kan de ju gå runt själva. Men nu bara så här, det är ju sånt här ganska många av svenska befolkningen som, om man får säga det, är lite överviktiga, skulle behöva ha. Alltså, du vet, gå in, tryck på start. Lätt. Och sen är det så här, du blir jagad av någonting, så att om du inte går på, då får du en... Ja, men så ska man ha elstötar på dem där i bak. Det finns ju. Det finns det. Alltså, det är ju tortyr på riktigt. Men nu bara för rättfärdiga mina hästar. Ja, jag ser att du vill komma dit. Ja, jag försöker komma fram till det. Då ska jag säga att det liksom kan finnas mycket tajtare luckor än så här. Jag har ju också gjort en extra stor. Vad är det där för någonting? Det här är en bronsfälla. Jaha. Som jag är till så... Tydligen så dras bronsarna till det där svarta. Jaha. Och sen så måste tydligen en brons starta i uppåtläge. Taskigt. Jaha. Ytterligare djurtortyrredskap. Förr i tiden så hade alla människor en häst och de som hade råd hade en bil. Och idag har alla människor en bil och de som har råd har en häst. Ja, det är helt sant. Det är sant. Om du fick ge ett tips till någon som står och funderar på att starta ett företag, vad skulle vara ditt bästa tips då? Mitt bästa tips, som det känns som jag kanske har haft som tema här idag, det är att framförallt göra det från hjärtat först. Och sen tänka att liksom, kommersiellt sen.
jag tror det är svårt att göra utan hjärta liksom. Ja. Även hur bra idé eller liksom man tycker att det är en lucka och sådär. Man måste ju hitta något i det som gör att man brinner för det. Så här är det. Varje företagare vi träffar försöker vi också byta någonting med. Och det här har blivit en ganska rolig resa. Vi började med en tonicflaska som vi bytte till 2 tonicflaskor. Det blev några smycken från Snow Sweden och så vidare och så vidare. Och vi landade någonstans i att vi fick en bil och nu har vi ett väldigt exklusivt ljudsystem. Okay. Som det gjordes ett av i världen som vi fick från ett företag som heter Supra Cables. Skulle du till exempel vilja ha lite musik i ridanläggningen så kan du använda det här. Nu kanske inte jag skulle välja att ha det här i liksom stallmiljö. Nej. För det är ju väldigt fint och exklusivt. Men, eller när du kommer hem efter en hård i skrivarstugan till exempel. Sätter dig och drar på lite Bach. Vi ska också nämna att det är inga högtalare med systemet. Nej, det bästa jag kommer upp i är en sadel. Ja, det är dyrt så inåt. Är det? Ja, det är det. Alltså en sadel, det kan ligga på 40-50 papp en sån här rackare. Va? Ja. Nej. Jo. Vad tror du, vad köpte men du den här sadeln för? Det är inte den sadeln. Nej. Nej, men jag skulle säga att, nej, men jag skulle säga att den här kanske skulle vara värd runt 25. Runt 50 är liksom en bra sadel idag. Liksom. Tackar för det. Ja. Man sa det 50 000, du får ju en bil för 50 000. Ja, det är så här, på ett sätt håller de ju bra för att det är läder, men det är lite sorgligt nog så det går det lite trender i det. Det är lite som med en bil, liksom, att den går också ner i världen. Då ska vi se vilken är då. Känn på hantverket. Det här är ju verkligen ett hantverk alltså. Ja. Det är faktiskt ganska fascinerande. Kolla, den är ju brandad till och med. Ja, ställer den. Ja, till och med det. Ja. Vad tycker du, Erik? En sadel, hur lätt är det att byta vidare? Det är exakt det jag står och funderar på. Ja, jag vet inte, en sadel. Du är ju som sagt hästkillen, så att du är som fattar beslutet. Ja. Ge mig bara 10 sekunder. Ja. Nej. Nej, du säger nej. Jag säger nej. I alla fall. Du kanske har sett något avsnitt tidigare, vi vet inte. Men i varje avsnitt så demolerar vi alltid någonting. Något utkänt som du har. Och så gör vi det i supermotion. Har du funderat? Hästskit kan vi ta och demolera ditt ansikte, Erik. Ja, det är ju lite kul. Ja. Men å andra sidan ska du ju då upp i ditt ansikte. Ska vi verkligen ta det i ansiktet? Vi kanske kan göra något annat då? Nu har vi sagt vad vi har sagt. Alltså, då håller man sig till det. Alltså, det här är ju bara gräs egentligen. Jakob, jag vill att du klipper in hur många gånger Erik har sagt att han vill att vi ska ta hästbajset och kasta det i ansiktet. Ska jag välja en riktigt fin rackare här nu? Den där är fräsch. Ja. Det ser bra ut. Ja, men Simon. Ja. Du vet vad man säger, va? Vi slutar inte leka för att vi blir gamla. Vi blir gamla för att vi slutar leka. Ja, okej. Okay. Så säger man. Ja, just det. Det här är kul. Ja, det här är lek, eller? Nej, det här är lek. Ja. Berätta planen nu då. Okej, planen är så här. Ja. Hundbajs. Mm. Först. Hundbajs? Aj då. Hästbajs. Men. Mm. Så steg ett, ja, det är att komma överens om vem som ska ha det här i ansiktet. Jag tycker vi skiter i det här med ansiktet. Nej. Jo. Nej. Det blir ju ännu roligare när du är så emot det. Den som kastar står där. Mm-hmm. Och sen så har vi kameramannen, eller någon annan, beredd med vattenslangen. Så att vi får alltså 2 effekter här. Vi får bajset i ansiktet och sen så vill man ju inte, man vill inte gå och lukta skit. Nej. Så då springer man och även sprutar vatten i ansiktet. Vad har du för grej till vattensprutan? Har du en sån här tsch-tsch? Ja, men en liten det. Den här, ja, flätt. Ja. Ja, då ska vi bara köra sten, sax, påse om vem som får äran. Tidigare avsnitt så har jag tagit allt i ansiktet. Nej. Öl. Korv. Och dessutom var det en utgång, det var en gammal korv. Vegetarisk korv. Ja, men den var gammal. Det här är gräs. Mm. Nu kör vi stensaxpåse. Är du med då? Ja. Ja, okej. Okay. Den som vinner får välja vad den vill göra. Ja, bra. Okej. 1, 2, 3! Vänta. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Nej, men vad är det som händer? 1, 2, 3! What? 1, 2, 3!
Men skojar du med mig eller? Det här är inte sant. Det är sjukt. Okej. Okay. Okej. Okay. 1, 2, 3. Bäst av tre var va? Men du fick välja, kom ihåg det. Ja, jag väljer att du ska få bajs i ansiktet. Åh. Då sparar vi den där, ifall vi missar nu så har vi två kvar. Det är torrt hoppas jag. Ja, ganska. Är du med då? Här kommer ska du kasta därifrån? Här kommer den. Hinner du? Men ta upp den där i ena handen. Annars kommer du inte hinna på de åtta sekunderna. Är du med då? Att du missar. Det är en toucha någonstans tror jag. Ta en till bara när vi ändå är igång. Troligen! Stå kvar där! Troligtvis! Vi kör dig. Nej, ställ dig där nu bara! Vad? Du, är inte du på min sida? Ja, han är producent nu. Jag har inte band nog. Nej! Band gammal. Ställ dig där nu. Men näst framtida demoleringar, då you owe me one. Tyst nu bara och stå där. Yes, så. Håll igen där i handen nu då. Ja, så. Mm. Och nu kommer ju då bajset komma här. Lika dåligt som det andra. Det är faktiskt du som kastar bäst. Det är jag inte bra på det här. Jag blir för lycklig. Jag kände att det luktade skit. Nu ska du få kasta på mig. Ska jag? Ja. För det kanske blir en bättre. Men allvarligt talat, vi har den här. Det är lugnt. Du behöver inte ta någon hästbajs i ansiktet. Men allvarligt talat, är den bra nu eller? Ja, den första var jättebra. Som jag sa från början. Och jag bryr mig om dig som vän. Så att du behöver absolut inte stå där och ta någon hästbajs i onödan. Det skulle ju vara jättekonstigt om jag skulle kräva det av dig. Okej. Jaha, Helena Reje, och du har fått hästbajs i ansiktet. Tror jag aldrig faktiskt. Nej, vet du vad? Det roliga var att när jag hade missat första gången där och skulle kasta i andra gången. Ja. Då tänkte jag att nej, men nu får jag ta den för jag kommer inte kunna övertala honom igen. Men sen märkte jag att du velade lite i din ståndpunkt. Ja, precis. Ja, men alltså det satt långt inne. Mm. Men sen tänkte jag, men jag orkar inte höra dig gråta med mig. Nej. Nej. Det var ett jävla gråtande på andra sidan också kanske. Ja. Nu svor jag igen, får vi ta en till. Vi får inte svära för YouTube. Nej, men då har vi beepat ut. Ja, okej, så gör vi. Okej, men nästa gång. Avsnitt, då ska vi till Jenny P. Som gör smink. Mm. Och jag tror att vi kommer besöka en hästgård igen faktiskt. Men verksamheten är inte kopplad till hästarna. Nej, okej, det är bra. Tack för det. Tack, hej. Vi ses, hej!